telefon. Det stämmer. Varsågod. Tack ska du ha. Ja. Nej, reserv. Ja, så. Jag tänkte att jag nu tar jag upp igen. Och lappen. Ja, för ja, bra. Ja, men det är bra. Ja. Väldigt tuffa vanor. Vi såg igår på här loppet, det är stora differenser i skidåkning, så det är väldigt tuffa vanor. Både utför och uppe. Men det håller väldigt bra. Kvalitetspreparingen är väldigt bra, har jag hört från de andra åkarna också, säger vi. Ja, jag vet att dessa skidor med vallarna och bättre för dem och så här, det här är ju sällan mycket vinter, så det här är superbra. Thank you.
Ajde, ajde, gremo. Ajde, pisa.
chans. Jag går ut. Vi ska ta dig kvar ut. Kom ut, kid. Kom ut, det är bara. Kom ut. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
kul. Thank you.
Gå och titta i kameran, Olle. What's the standing shooting water problem today? The pacemaker and this great athlete from Soukalova. Thank you.
Thank you.
Lakowska 49 so far with 8 minutes. Grisdon has only 1 minute after Tiril, and she has a good time. But Wierer, who leads, has zero. En liten mina damer här till exempel för, ja, minuten för Kajsa Mäckeren. Alltaga Skarin av Frank Almenbratzisch. Sen fick det för Svensiska. Det är helt stort. Det är Thank you.
lite sämre uppsuppning av min kvinna.
across the court. You've got a little bit of a at 5 o'clock in the afternoon. Tomorrow at 5 o'clock, Czech, Korean, Östersund. You have to find a way to meet the stars. Here in the group, Gabriela, Eckhoff, Pidhrushna, Tria, Eckhoff, Wierer, Soukalova, Flem, Skardino, Sex, and Misir.
the point. Even with the just outside the world cup points. New Holland and playing on the song. Cima Ukraina 18, Kroos Tyskland 19, Visto Polen 20, Hojnic Polen 21, Kriuko Pidhrushna 22, Chang från Kina 23, Mäkeräinen blir 24, Hortofarova Ryssland 25, President Frankrike 26, Bordyda från Ukraina 27, Shumilova Ryssland 28 och på 29 plats Wim Persson från Sverige och SK. Representing Italy, Dorothea Wierer! Representing Ukraine, Olena Pidhrushna. Republic.
Gabriela Soukalova. And in sixth place, representing Belarus, Nadezhda Skardino. Jag vill veta att låt till de här sex. En big round of applause.